serie just om pengar, sex och makt och Gud. Alltså hur, som kristna, hur ska vi liksom se på och förhålla oss till den här triaden så att säga. Jag har kanske likt en del av er varit i ett nästintill chockartat tillstånd ända sedan Donald Trump blev president i USA. Det är svårt att just nu hitta ett bättre, mer uppenbart exempel på vad som händer då den här triaden av pengar, sex och makt griper tag i en människa och förslavar honom. De av er som har liksom följt med i nyhetsrapporteringen och i kanske amerikanska medier och sådär kommer säkert ihåg den här inspelningen från samtalet med reportern från det här kändisprogrammet Access Hollywood. Ovetandes om den påslagna mikrofonen på den här bussen så skryter Trump om vad han kan komma undan med bara för att han är känd, är rik och är mäktig. Han kan stöta på kvinnor och tafsa precis hur som helst. Och han beskriver sporten det är för honom att försöka ragga på kvinnor som han vet är gifta. Och då i den här, där man liksom filmat det här också från utanför bussen, så hör man vad som pågår i bussen samtidigt som man ser vad som händer utanför. Och då de sitter på bussen och tittar ut genom framfönstret så ser de den här unga, attraktiva, kvinnliga reporterkollegan till journalisten som han talar med. Möter dem, kommer mot bussen och man hör då hur de börjar tala om henne innan de kliver ut. Och de talar om henne som något slags sexuellt villebråd. Och då de hälsar på henne, när de kommer av bussen och hälsar på henne, medveten, och vi liksom som lyssnare och tittare är medveten om vad de precis har pratat om, så fattar man att hon bara är ett objekt, ett pris eller ett medel för tupparna att visa varandra vem som är den tuppigaste av dem alla. Om hon bara visste vad de tänkte då de hälsade så glatt. Inspelningen gjordes 2005 men kom fram under presidentkampanjen. Och här är vi, några månader senare, och vi har sett en hel del resultat av vad det innebär då en person med den moral och karaktär får tillgång till ännu mer makt. Medarbetare just nu, de här sista veckorna, flyr i protest av dispyter eller för att rädda sitt eget skinn. Fredsprojekt havererar, konflikter, globala konflikter eskalerar. Hat och rädsla som hållits i schack, inrikes och utrikes, tack vare lag, ordning och ett politiskt ledarskap som ytterst sett tidigare har haft sociala och moraliska ideal, släpps nu lös med otrygghet och rädsla som följd. Så medans pengar, sex och makt var för sig, i sig själva, inte är onda, så är det allt för lätt i den värld vi lever i att dessa tre väcker någonting mörkt inom oss. Pengar förknippar vi med arbete, initiativ och företagande. Sådant som, när det fungerar väl, är till välsignelse. Låter oss utvecklas, ger oss försörjning och trygghet. Men pengars gift som infekterar oss är girighet. Och då girighet också får makt så förbryts pengars välsignelser till förbannelse. Från utveckling till avveckling, från försörjning av många till berikande av få och från trygghet till utsatthet. Sex. Den här intima, ömsesidiga bekräftelsen på kärlek och trygghet i en relation. Känslomässigt och fysiskt naken finns det ingenting att gömma. Och tilliten är total då man ger sig själv till varandra.
Och det är den tryggheten, den kärleken, den relationen som barn bör få lov att växa upp i. Men sexets gift är begär. Detta som kan fördjupa intimitet, kan förvrängd och förstörd istället orsaka största möjliga förskjutning och splittring. Genom utnyttjande och övergrepp kan erfarenheterna i motsats till idealet förstöra känslolivet, rasera förtroende och omöjliggöra djupa, kärleksfulla och tillitsfulla relationer för resten av livet. Makt. I alla tider så har maktutövande varit central för fungerande samhällen. Hur en statsskicket sett ut så kan maktutövande antingen leda till frihet eller till förtryck. För den som funnit sig till en maktposition väljer dagligen vem dennes makt ska tjäna. En själv eller folket. Makt kan leda till befrielse från orättvisor och förtryck. Men den som vill säkra sin makt frestas fort att begränsa andras inflytande. Maktens gift är högmod. Uppfattningen att man är oumbärlig, förtjänande och oantastlig. Så pengar, sex och makt och giften som är girighet, begär och högmod. Det här är en triad som är sammanflätad, vilket Access Hollywood-inspelningen så väl illustrerar. Pengar ger makt. Makt ger en illusion av rätt. Rätt till inflytande, rätt till bestämmande, rätten till en annan människa. Det kanske låter konstigt, men de senaste åren så har jag grubblat över den kristna trons nytta. Och missförstå mig nu inte. Jag upplever den kristna trons nytta och relevans i mitt eget liv. Och jag upplever den skillnad som tron gör i mitt liv. Och jag skulle ha väldigt svårt att se att jag skulle vilja leva ett liv utan Jesus. Men kyrkan har verkligen ett PR-problem med att förmedla till människor idag nyttan med att ta emot Jesus och ansluta sig till hans familj. Alltså att gå med i en gemenskap med trossyskon. Tänk dig bara själv scenariot att din granne eller din kollega kommer och knackar på hos dig en dag och frågar ut ur det blå: vad skulle jag vinna på att bli kristen och gå med i din församling? Hur skulle det gagna mitt liv? Hur skulle du svara på den frågan? Jag kan säga er att tyvärr så tror jag att väldigt många inte skulle gagnas av att gå med i en församling. Det finns så många församlingar som inte visar tecken på de viktigaste av kristna värden. Församlingsgemenskap som tynger snarare än att gagna. Många människor behöver verkligen inte den börda som medlemskap i en församling innebär. Det kanske inte måste vara uttryckt i frågor om pengar, sex och makt. Men då väl girighet, begär och högmod satt sina tänder i oss så börjar det prägla andra områden. Förgiftar och bryter ner relationer. Misstänksamhet ersätter nyfikenhet. Kritik ersätter uppmuntran och slutenhet ersätter öppenhet. Missionscentrerad skiftar till politisk. Kärlek och nåd skiftar till dogmatisk stelhet. Jag sticker inte under stol med att det är en utmaning för mig, till och med som pastor, att rekommendera någon medlemskap
i ett samfund som diskriminerar mellan könen som vi gör i ordinationsfrågan. Speciellt då det uppenbarligen inte är en teologisk fråga, utan istället därmed är en fråga om makt. Så pengar, sex och makt. Bibeln talar en del om dessa saker, och Jesus talar ofta om i alla fall den första och den sista. I Matteus 16 så säger Jesus: vad hjälper en människa om hon vinner hela världen men måste betala med sitt liv? Vad ska hon då köpa tillbaka sitt liv med? Den giriga kan få tunnelseende i sin strävan efter att bygga sin förmögenhet och utöka sitt förråd av statushöjande prylar och ägendom. Det är oundvikligt att man så småningom ställs inför val där genvägar till pengar kräver kompromisser med sitt eget samvete och sin egen moral. Var försiktig med de val ni gör, för vår moral kanske är till salu. Men en dag så står vi där, rikare än vi någonsin drömt. Men din integritet återstår bara damm som lätt blåses bort med nästa tvivelaktiga investering. Man kan köpa sig rik med sitt liv, men när man inser att man bara urholkat sig själv för flera siffror på ett konto, så ska man veta att man kan inte köpa ny integritet för alla pengar i världen. I Efeserbrevet 5, ska vi se nu. Där, i Efeserbrevet 5, så skriver Paulus lite lustigt om äktenskapsrelationen. Vid en första läsning så kan man tycka att det är ett konstigt rabblande som han gör här. Men han säger egentligen någonting väldigt djupt. Poängen är att äktenskapet är en liknelse för Jesu relation med kyrkan. Och en förståelse av Jesu relation med kyrkan kan hjälpa oss att fördjupa våra mänskliga relationer. Han skriver: den som älskar sin hustru älskar sig själv, ty ingen har någonsin avskytt sin egen kropp, utan man ger den näring och sköter om den som Kristus gör med kyrkan. Älskar alla här sin kropp? Ni behöver inte räcka upp handen. Men jag skulle vilja säga att med ytterst få undantag älskar de allra flesta människor sin kropp. Det kanske finns de av oss som inte är så nöjda med hur vi ser ut, men vi älskar ändå vår kropp. Hur många här till exempel skulle vägra att äta om kroppen säger att den är hungrig? Hur många skulle inte plåstra om en skada? Hur många skulle inte klä sig för att skydda sig ifrån kylan? Och hur många skulle vägra att släppa in luft då kroppen säger att du har hållit andan tillräckligt länge? Du ger din kropp vad den behöver. Likaså ger vi den vi älskar det den behöver. Precis som Jesus ger kyrkan det kyrkan behöver. I Markus 10 så säger Jesus till lärjungarna: ni vet att de som räknas som härskare är herrar över sina folk och att förstarna har makten över folken. Men så är det inte hos er. Den som vill vara stor bland er ska vara den andras tjänare, och den som vill vara den första bland er ska vara allas slav. I Guds rike så råder en omvänd logik mot i världen.
Vi älskar solskenshistorier där någon tar sig ur fattigdom, blir rika och lyckas stort i sina liv. Men för Jesus så är det omvänt. Han lämnade himlens rikedom och blev fattig för att människor skulle kunna leva. Jag tror att jag kanske har ett svar på den här frågan om trons relevans. Den här frågan som grannen kommer med ut ur det blå när den knackar på min dörr. Det kanske inte är ett uttömmande svar och det finns säkert mycket man skulle kunna lägga till. Och ni kanske skulle svara annorlunda. Men det här är vad jag har liksom kommit fram till hittills och som jag är ganska nöjd med så här långt i alla fall. Min tro gör skillnad i livets många val och i de värden som jag vill lyfta upp och förkroppsliga genom mitt liv. Om världens inställning till pengar, sex och makt är girighet, begär och högmod, så tror jag att Bibelns inställning istället kan beskrivas som enkelhet, trohet och tjänst. Det är inte svårt att motivera hur ett liv med den typen av riktning vore mera tillfredsställande för individen, men också hur det vore mer hållbart för världen. Och dessutom så tror jag inte att det skulle kräva särskilt mycket övertalning för att inse värdet av att tillhöra en gemenskap som präglas av just enkelhet, trohet och tjänst. Ja, det här ska vi i min församling sen utveckla under hösten. Och om vi får komma tillbaka någon gång under hösten eller senare så kanske vi kan fortsätta och plocka upp en och en utav de här igen.